på en åker. Innan blev det så jävla fel. Ja, förlåt att jag följde vägen. Det är lite jävligt det här, skulle jag vilja säga. Ja, kan du bygga in den igen? Nej, nu är det nu. Om det inte kommer lite jävla bondavägar någonstans. Nej, det är 2022. Nej, enligt den här så ska vi fortsätta rasa. Alltså seriöst. Seriöst, vad fan ska vi? Enligt denna så ska vi fortsätta. Nej, vi är inte en rondell enligt den heller. Men det jag menar, vi ska inte mot Marieholm. Nu kör vi Eslöv, för helvete. Kör avbrott! Kom igen. Kör avbrott. Kör avbrott. Kör avbrott! Hon har tappat talförmågan. Hon tänkte, vad är detta för jävla idiot som är ute och kör? Det är nu vi är ute på åken igen. Ja. Oj då! Ja, där kom det! Nu är vi snart in på rutten igen. Och det där, oj! Oj, nu är vi på en grå väg. Ja då, det är alldeles rätt. Ska det... Oj! Jag vet inte var vi är. Så vi måste snart på bärna.